Tisdag morgon, Hasseludden, 24 Business Camp, några minuter över 9 på morgonen och det är fortfarande full aktivitet. Just nu så runt omkring oss är det ganska tomt. Många av hackarna har kört hela natten. De är i badet nu eller käkar frukost och laddar inför det som ska komma om lite knappt 3 timmar. Då är det dags för pitcharna. Då ska alla lagen upp på scenen köra 1 minut och det kommer att bli stenhårt tempo. Vi kommer naturligtvis att sända det live så att häng med oss från klockan 12. Men nu ska vi först runda lite grann härifrån studion också. Vi ska försöka pusha lite grann för det som händer sen. Vad händer efter 24 Business Camp? Och Pernilla, det är ju din planhalva helt och hållet. Du har satt ihop ett helt kit här till Internetsverige. Ja, vi tyckte ju att det var lika bra det. Varför ha ett event som bara hänger i luften? Varför bara ha ett när man kan ha fler? Man kan ha flera, precis. Mm. Man tycker ju om att jobba. Mm. Nej, grejen var den att det råkade faktiskt bli så. Att det blev en möjlighet för oss att sy ihop ett antal evenemang. Och, så det är det vi har gjort nu. Och det är därför jag är med mina kollegor här i soffan. Du får introducera lite mer. Niklas och Emelie. Ja, Niklas och Emelie. Jobbar med mig på .se och med Internetfondens projektkatalysator. Så ni kan väl presentera själv. Jag heter Niklas Irén. Jag jobbar som projektledare på .se som sagt. Med framförallt crowdfundingprojektet som vi har haft tidigare. Och nu även med det här nya projektet Katalysator som jag antar att du ska plugga nu. Mm. Och Emelie då? Ja, Emelie Idengren heter jag. Är nytillsatt eventkoordinator på .se. Så det här är min femte dag. Mycket, mycket spännande. Mycket nya intryck och härliga människor har man fått träffat. Så jag ser verkligen fram emot det här året och katalysatorprojektet som jag ska få jobba med. Innan du går in på det som ska komma så måste jag ju fråga dig som eventkoordinator. Vad tycker du om det här eventet då? Världen, så det här är ganska nytt för mig med internet och IT och all kodning och webbtjänster och sånt, men det ska nog gå att gifta ihop och bli bra events. Men jag tycker det är jättespännande och det har varit kreativ höjd här och god stämning, glada människor, så det är bara fortsätta på den här vägen, tänkte jag. Handen på hjärtat här nu. Ja. Är inte våra nördar här, är inte de lite mysigare och lite goare än vad de flesta konferenser? Det är jättemysig stämning, absolut. Det ska bli jättespännande att få fortsätta jobba med det här och kanske addera något nytt spännande till nästa omgång. Har du redan någon idé om vad som kommer att hända på Hasseludden om ett år? Jag vet inte. Man hör ju lite vad folk önskar och tänker. Så ja, kanske kan bli någon överraskning eller två. Mm. Niklas, vad har du för tankar? Det är första gången du är här också. Ja, just det. Det har varit ganska mycket att ta in. Jag har inte som sagt varit på någon sån här. Jag har faktiskt aldrig varit på ett hackathon i hela mitt liv. För jag kommer från en annan värld. Men jag tycker det är också jättespännande. Jag tycker det är fantastiskt imponerande att de kan få ihop så bra. Jag har varit runt och tittat lite här nu och de har fått ihop väldigt mycket snygga grejer och bra grejer på väldigt kort tid. Det är imponerande, så det tycker jag är kul. Jag tycker det är kul när kreativitet sammanförs. Jag har en liten förbläss för det. Men så det är jättekul och jätteimponerande. Jag tycker att det är häftigt också. Jag hade någon bild av annars att hackathon så är det någon sunkig källare och massa pizzakartonger. Så att det här känns ju lite så här lyx, eller ja. Lyxhacka är väl ett ganska bra ord. Jag är inte helt säker på att du ska tro att alla hackathon är som detta. Nej, jag inser det. Jag inser det. Men vi vill ju gärna att det här ska ses som ett lyxigt hack. Ja, men det så tror jag att jag förstår att det även skapar en del problem att det finns vissa människor som har väldigt bra idéer som inte kan vara här av förklarliga skäl. Och det kan ju vara en förlust, men det finns ju så pass mycket hackathons nu så det verkligen finns en plats för det här, tycker jag i alla fall. Mm. Att det blir någonting som är väldigt annorlunda. Så det känns jättekul och det är kul med allting runt omkring och att stämningen är, även om det finns ett visst element av tävling här, så är det ändå ganska, ska jag säga, otävlingsinstinkt som råder här. Så det är ganska skönt. Det är skön stämning och det är kul. Det känns kul att vara här för. Det är ju inte de typiska idrottskillarna som vi ser här precis. Nej. Så det ger ju en väldigt speciell stämning, skulle man vilja säga. Vi kanske inte ska prata idrottskillar. Alltså jag menar, Sverige har ju bevisat nu att vi är bättre på att hacka än på att spela fotboll i alla fall. Jag är spansk medborgare så jag njuter.
Men berätta lite om Katalyst. Eller katalysator, ja, precis, katalysatorprojektet är ett tvåårigt projekt. Så det vi faktiskt gör nu är att vi lovar att det kommer ett 24 Business Camp nästa år. Och vi kommer att vara här på Yasuragi och det kommer att bli i juni. Vi har dock inte bestämt exakt vilka datum, men det är bara att boka upp juni. Vi kommer att försöka sätta boka upp hela juni, det blir ett långt hackathon. Lika bra, nej, men vi hoppas väl inom de nästa dagarna kunna berätta vilka datum det är nästa år i alla fall. Och efter det så försöker vi skapa lite små event så att de som har varit här kan träffas igen, följa upp. För att komma in på det som vi ska prata lite om sen, Internet Discovery Day som går av stapeln i oktober. Vi kommer också att utveckla vidare andra event som kommer att fylla på under de här två åren. Vi kommer inte att skapa någon sorts inkubator eller accelerator, utan vi kör vår katalysator. Allting måste ju ha ett namn. Så det ska bli jätteroligt. Så vi hoppas att man kan få läsa mer och ta del mer av det arbete som vi gör. Och jag tänker, Emily, du som har gjort det här stora event och så, även om du fick frågan innan, men hur tänker du, nu bygger de till fler rum här, hur ska vi fylla dem? Har du några bra tips? Ja, alltså det är ju knepig fråga, men jag känner på mig att det kommer bli bra i alla fall och jag har massa idéer. Får vi se om jag får implementera allting då på min nya arbetsplats. Och Niklas, vad vill du köra för någonting nästa år? Ja, jag har också lite så här, jag har startat ett dokument i min Evernote som heter Car Park som jag har slängt ner en massa konstiga idéer i, men vi har pratat mycket om nätverk här, lite workshops vi har haft angående vårt projekt Katalysator. Och jag är lite sugen på att se och testa idén med att lagen går ronden. Att man lite som läkare gör, går runt mellan de olika teamen och ser om man kan korsbefrukta. Om inte annat bara liksom tvinga fram lite spännande diskussioner. För att även om det är väldigt bra stämning här och alla, det verkar vara lite så här klubb för inbördesbundran här ibland, så tror jag inte alla känner varandra. Så att det skulle vara kul. Och sen undrar jag om man inte skulle kunna jobba mer med den centrala punkten här som är tavlan nu, den här stressande klockan som räknar ner. Man kanske skulle kunna tweet, liksom ha någon slags tweetdeck där som där man bara kan slänga ut frågor, kanske man kan skrika ut svaren. Jag tror det finns rätt mycket man kan göra för att göra den här lilla klumpen här en lite mer, alltså att vidareutveckla det och göra nya roliga grejer, så det känns som att det finns lite nya ingredienser, men annars så tycker jag att det är ett ganska, det är ett klockrent koncept, så att det rinner rätt bra av sig själv, tycker jag. Så att det är lite grann som Erik Hamrén borde ha tänkt på igår. Man ska aldrig vinna eller ändra ett vinnande koncept. Det vi har pratat mycket om är också nätverket mellan människor. Det var det du var inne på. Mm. Så att försöka bygga det tajtare till varandra. Att man kommer inte bara hit och hackar 24 timmar och behöver inte prata med någon. Utan jag tror framförallt att det är nätverket, det som händer efteråt sen som är viktigt för oss. För det här konceptet är ju som sagt bra och det fungerar. Och det kommer någon slags output. Frågan är vad man gör med den outputen sen. Om man bara ska släppa iväg en heliumballong och låta det flyga fritt. Det är ju sällan produktivt. Och det är klart att det största ansvaret ligger på de som gör projektet, men om vi kan hjälpa till så ska vi göra det såklart, det är våran roll. Så att det handlar om att bygga upp någonting där som kan, även om vi inte ska hålla dem i handen, så ska vi i alla fall följa med lite grann till nästa event. Schysst, jättespännande. Och katalysator kan man läsa mer om man går in på es.se eller vad? Ja, det finns ett blogginlägg i alla fall än så länge. Det är väl ingenting att skratta åt. Det är jättefint att det finns ett blogg. Ja, för vi har ju en egen blogg, IS-bloggen då. Men framförallt i det här forumet ska vi passa på att plugga, för att om det nu är någon som tittar på det här så ska man gärna, vi tar gärna emot input, för att det handlar om att ta fram ett tredje event också. Så där handlar det mycket om för oss att vi vill inte sitta ner i vår ändå koncept, skapa någonting som kanske inte behövs, utan vi vill lyssna nu. Vad är det ni vill ha? Vad är det ni saknar? Vad kan vi hjälpa till med? För vi ska försöka göra något nytta, så att säga. Så att alla som har input på hur man kan sluta den här cykeln liksom, och vilka ingredienser som kan vara bra, så tar vi gärna emot det. Innan vi släpper iväg Niklas och Emily, får jag passa på att plugga lite grann då för SSVC, som är ett event som ligger utanför katalysatorn, men som ändå tycker jag jackar in ganska väl. Och .se är med och sponsrar där också. Så att vi skulle egentligen... Vi kommer att vara med där. Ja, ni är med också. Ni ska också göra den moderna svenska klassikern. Ja. Oj, breakar jag den? Det moderna svenska... Så, sträck dig. Beep!
Thomas och Kristin skulle ju varit här och pushat för Sweden Social Webcamp som alltså går av stapeln i augusti, närmare bestämt den 16-19 augusti i år. Nu är de ju iväg på sjukhuset med lilla Era och vi fortsätter att tänka så jättemycket på det. Men det handlar alltså om att i dagsläget så finns det 390 anmälda nördar. Det är ganska stor, ska man säga, överspridning från det här gänget, men det är också journalister och mediefolk, det är folk från offentlig sektor, det är ganska mycket skolfolk och sådär som samlas av någon slags kärlek för internet och allting spännande vi kan göra med internet. Och under de här dagarna från den 16 augusti till 19 augusti på den här ön i Blekinges skärgård, kära, så bara ägnar vi oss åt en fantastisk knytkonferens. Det finns ett ytterst minimalt program lagt runt omkring. Allting bygger på en öppen grid där var och en själv är med och bestämmer vad vi ska prata om och vad sessionerna ska handla om. Så. Helt grymt event. Är också inne på, är det tredje eller fjärde gången vi kör det nu? Fjärde gången, ja. Så allting går i 4-årscyklar. Det är version 4 av SSVC också. Och det kommer att gå ett specialchartrat tåg som går hela vägen från Stockholm ner till Bräkne-Hoby tror jag man hoppar av och sen är det färja därifrån ut. Alltså det är grymt. Det är crowdfundat tåg. Just det, och det är ett crowdfundat tåg som vi kan pusha lite grann för också. Så gå in på Funded by Me och titta på den här tågresan och gå in på swedensocialwebcamp.com, finns på .se också tror jag för säkerhets skull, och kolla in det här eventet, för det är verkligen grymt. Är det någonting mer vi ska säga om SSVC? Mer än kom dit liksom. Kom dit och ha kul. Jättebra. Tusen tack för att ni ville komma och berätta lite grann om vad som händer. Och som sagt, ligg nu på här och tryck på med idéer till det här gänget om vad katalysatorn mer ska innehålla för någonting. Nu ska vi titta tillbaka lite grann i tiden. Någonstans runt halvtid igår klockan 23, strax efter 23, så var TDH och Sara runt och pratade med lite hacker som satt här. Och vi får känna lite hackerkänsla helt enkelt. Så att rulla det bandet. Det börjar bli mörkt och härligt mysigt här på Yasuragi. Vi är nästan halvvägs i 24 Hour Business Camps lilla hack. Och bakom mig så njuter vissa i baren. Jag såg några i badet innan de stängde, för så sent är det. Men frågan är hur det går för dem. Så vi har gått runt och frågat dem. Vi har frågat vad laget heter och vad de gör. Vi har frågat hur det har gått. Och vi har frågat om de är mer än halvvägs. Så vi kollar vad de säger. Sammanfatta.se, vi gör Spotify för nyheter med lite grundtanken att 18 000 journalister vet mer än dina 400 Facebook-vänner. Hur har det gått? Jo, men det har gått bra. Vi har kommit en bra bit på vägen, men det är en del kvar att göra. Vi är halva tiden. Är ni halvvägs? Ja. Skoltavlan.se och vi revolutionerar kommunikationen mellan elever, föräldrar, lärare och skolan i övrigt. Hur har det gått? Fantastiskt bra, vi är live, skoltavlan.se, in och beta testa, lämna kommentarer till era skolor. Då är ni alltså mer än halvvägs. Ja. Vårt lag heter matlopen.se och vi bygger en tjänst som ska underlätta planering och inköp av veckans middagar. Hur har det gått? Det har gått bra, det tar lite längre tid än vi har trott, men vi jobbar på och kommer köra och få klart någonting som vi tror funkar. Är ni mer än halvvägs? Ja. Det måste ju verkligen vara en berömd replik. Det tog lite längre tid än vad vi hade trott. Det har vi aldrig hört för. Välkomna tillbaka hit. Vi har nya gäster på plats. Johan Jörgensen som har varit vår affärscoach här. Hur tycker du att teamen har skött sig? Ja, men jag tycker de är bra. Jag tycker de är alldeles utmärkta. Det är många bra affärsidéer jag har sett så här långt. Hoppas att någon av mina favoriter vinner. Jag ska inte gå händelserna i förväg. Okay. Och det är många favoriter. Ja, jag har faktiskt ett par till stycken som jag tycker är riktigt bra. Har du lagt dem i ett förseglat kuvert så vi kan se sen hur rätt du prickade? Ja, jag försökte investera direkt i det. Bra tänkt. Och sen har vi TDH med oss också. Tack för alla fina klipp du har gett oss. Tacka Sara tycker jag. Det är hennes jättejobb. Hur har det gått med Short News? Ni har ju hackat också. Det har gått jättebra faktiskt. Vi har feature complete efter 2-3 timmar. Lekt med små buggar, du vet, CSS. För det ser snyggt ut helt enkelt. Design. Sett till att inte lägga till 35 funktioner. Man ska aldrig gå
händelserna i förväg när man har 24 timmar på sig. Så att jag är nöjd. Vi är online. Shortnews.com. Bevakade faktiskt Apple WWDC igår via er tjänst och det fungerade alldeles utmärkt. Så tunga är vi. Vi har Jocke på vår sida. Nej, gulligt. Nu ska vi egentligen göra så här, Pernilla, va? Att de här grabbarna, de ska få battla lite grann. Hur tänkte du där? Ja, jag tänkte ju så här. Det är nämligen så här att vi känner igen de här två killarna. De har ju suttit i den här soffan och Tord har sprungit runt och intervjuat. Men faktum är att båda två är egentligen dragplåster på två konferenser som äger rum i oktober. Under den 22 oktober. Något som heter Internetdagarna Forum. Och det är Johan som kör Internet Discovery Days. Och sen kör Tord WordCamp samtidigt. Sker detta? Hur tänkte ni där? Det är giganternas kamp. Ja, det är frågan. Hur ska man som lite nördig då och som intresserad av båda de här två kunna välja? Vart ska jag gå? Jag tror det är ganska enkelt. Alltså, för de som inte vet så är Internet Discovery Day är ju då ett forum där vi låter entreprenörer möta kapitalet och andra resurser som de behöver för att lyckas. Och vi sätter dem helt enkelt i samma rum och ger dem lite brun byggpapp som de kan skriva upp på väggen vad de är ute efter. Och sen så har vi professionella matchmakers där. Jocke brukar vara där exempelvis. Jag brukar vara där. Och så petar vi ihop kapitalet och resurserna med entreprenörerna. Jag skulle tro så här att många av de här entreprenörerna kommer först att ha varit på WordCamp. Och sen så när de har hackat ihop sin WordPress-lösning, det går ju jävligt fort, så springer de över till Discovery Day. Så hämtar de in kapitalet där. Och sen så öppnar de champagneflaskan efteråt då. På festen, för det blir en stor fest efteråt, ja. Eller hur? Det är en jättebra modell, jag älskar det här. Vi kommer inte ha någon på eftermiddagssessionerna då, jag får säga, men vi får väl ta den smällen. Du får se till att du får procent på all champagnen som de köper på sig. Det är sant. Jag ska skriva in det i avtalet. Men Tord, du har ju faktiskt talare på din konferens. Johans är ju verkligen en conference. Ja, men det där brukar komma talare, det är bara att vi vet inte vilka det blir. Men har du några talare på gång som du vet, som vi du kan berätta? Vi har väldigt många intressanta talare på gång, men jag vill gärna ha definitiva ja innan jag droppar tunga namn, om vi säger så. Däremot så kommer man kunna lära sig väldigt mycket om hur man bygger häftiga redaktionella lösningar, hur tidningar kan använda WordPress. Vi kommer gå in på nördhållet totalt och optimera server. Man kommer få lära sig hur man SSL-skyddar sin blogg, hur man blir säker överhuvudtaget, skapar egna certifikat och så vidare. Det blir högt och lågt. Två väldigt tydliga spår med dels tekniskt och dels mer åt publicisthållet på det andra spåret. Så det ska finnas någonting för alla. Och så har vi ett tredje minispår också som är snabba, korta, rappa grejer där man får lära sig saker, man får hjälp med någonting. Så WordCamp är indelat i tre spår? Jajamän, det ska vara så stort så att nästa år så tar vi hela Waterfront. Internetdagarna ska läggas ner. Okej, vi kan dela. men det låter ju, hur många människor kan komma på WordCamp? 250. Det är limiten. Om jag inte kan slå någon i huvudet för mer utrymme. Och vad tror du om Internet Discovery Day? Hur många får plats där? Alltså nu ska vi ha större lokaler i år, va? Ja, men vad var vi i fjol? 400-500? Nej, jag vill ju dubbla. Ja, det är ju en lagom målsättning. Ja. Jag tänkte för att hänga på det lite festen sen framåt kvällen där, som naturligtvis de som då väljer att stanna kvar på Tord så inte göra en affär, så delas priset Webbkometen ut. Så de som är riktigt snabba kanske hinner ta pris också. Så vi hoppas ju att det ska bli en fantastisk möjlighet till en fest för internet-communityt i Sverige och Stockholm. Mm. Så att det är ju någonting vi verkligen hoppas på. Mm. Men det är den här fina lokalen som ska festen med de här stora glasrutorna ut så man kommer se hela Stockholm. Där. Ja, jag hoppas det. Ja, det kan ju bli hur bra som helst. Det ska bli hur bra det ska som helst. Ja. Det kommer att bli absolut hur bra som helst. Mm. Tack så jättemycket för pitcharna. Och så tycker jag vi kan säga så här till folk att gå in på internetdagarna.se och titta. Det finns hur mycket information som helst där. Efterhand som talarna trillar på plats så kommer det uppdateras. Men WordCamp har en egen webbadress också, va? Japp, wpstockholm.se. Vi går ut ungefär samtidigt som Måns släpper på biljetterna. Biljettpriset blir sjukt högt tyvärr. 250 spänn.
Åh, fy fan. Åh, vad det gör ont. Men jag ska fixa sponsorbiljett till dig, Jocke. Så du har råd. Det är viktigt. Och vill man inte vänta till oktober med att snacka WordPress så kan man titta förbi i Stockholm hos Söderhavet på tisdag. Alltså om en vecka. Och gå på WP-bar. WP-bar.se. Information på väg ut ikväll eller imorgon. Då skulle jag rekommendera att de börjar på Internet Discovery för det är gratis. Så försöker de hämta lite kapital där som man råder att gå på. Man får 250 kronor. 250 spänn. Det känns som att vi bygger ett kretslopp här. Det är jättebra, vi byter ordningen. Exakt. Ja, och Internet Discovery Day är ju som sagt var en liten trade show också. Mm. Så att det är viktigt för de nya startups, de som kanske har varit här och hackat ihop sin på 24 timmars HBC eller en massa andra startups. För vi vet ju att Stockholm är en spännande startup-scen. Ja, men då ska jag dit och visa upp sig. Mm. Det är ju flera stycken där som har varit på Internet Discovery Day som det går riktigt bra för och som har fått fina pengar. Mm. Så att vi lockar med det. Nej, schysst. Var kan man läsa mer om Internet Discovery Day? Ja, så snart vi får upp på WordPress-blogg. Ni kanske borde prata om den. Vi kan snacka om den också. På internetdiscoveryday.com. Men jag tror att det mesta här kommer att skötas via Facebook. Ja. Men du har en hashtag. IDD. IDD Stilm. IDD Stilm. Var det förra gången? Och du kör VPSC på Twitter, va? VPSC för generellt WordPress-snack. Det gäller alltid. Och VP Stockholm när vi faktiskt står där och njuta av WordCamp. Schysst. Mm. Jag är jättetaggad. Ja, internetdagarna kommer att bli magnifikt överhuvudtaget. För det pågår ju 22-24 oktober. Det är ju fett. Precis. Missa inte det. Nej, missa inte det. Är vi nöjda? Ja, man börjar ju känna så här att man vill ta tag i alla de här lagen nu och kolla upp så att de verkligen kommer att göra sina pitchar. Så jag vet Niklas är ute och raggar nu här. Så förhoppningen är att vi får se sjukt bra pitchar. För vi har ju haft Anna här som pitchtränade med dem igår och som pitchtränade dem via Twitter idag. Så vi hoppas att de har tagit seriöst på den coachingen här alla lagen. Vad tror ni? John, du också varit runt och pratat med alla. Har det varit viktigt att kunna ge sån input till lagen innan? Jag har ju fått några sådana här konkreta pitch-testningar på mig. Och en del har väl försökt säga för mycket på en minut, kan man ju lugnt säga. Men jag tror att i alla fall de som jag har pratat med kommer att säga lite mindre. Och förhoppningsvis hålla tiden då. Men det är ju svårt. Hur får du fram kärnan i det du har gjort på en minut? Mm. Men det är en jäkligt nyttig övning också. Mm. Short news lever som ni lär och pitchar på 15 sekunder istället, eller? Nej, vi ska ha hela minuten. Okay. Men vi får se hur mycket vi säger. Är det du som kommer att prata, Tord? Nej, vi får väl se. Jag tror att Jesper kommer att prata för han håller ju aldrig käften. Säger du? Ja, det var bra. Har ju bara tysta och blyga människor engagerade i det här projektet. Ja. Jättebra tycker jag. Och vi måste verkligen börja förbereda nu inför vår del av pitcharbetet. Så att vi säger faktiskt tack för nu. Missa inte oss på ett pitcharna, men också lite efteråt. Vi kör ett litet eftersnack. Vi kör ett eftersnack. Så, att, så fort pitcharna är färdiga och juryn har gjort sitt arbete, vi har annonserat ut vinnare och så kommer vi att samlas här i soffan igen för att köra en liten eftersittning. Jag skulle kunna tänka mig att den blir någonstans runt 13.20, 13.30 där någonstans. Så klämmer vi den. Men häng med redan klockan 12 för att då är det full rulle uppe på scenen. That's it, va? Ja. Ja, då ses vi klockan 12. Samma plats, samma kanal.